Anders Jonsson heter jag. Jag ska prata om Kanban på Volvo IT. Första stora programmet som har jobbat med Kanban på Volvo. Började i fjol tror jag. Någon gång i augusti, sommaren egentligen. Stort program. Det var ett projekt i början med, men det blev så småningom ett program. Vi jobbade i ett program X. Alla förstår att det kanske inte heter program X, men jag får påhälsning av Volvo ifall jag säger vad det heter, och det vill jag inte ha. Så därför får vi avidentifiera. Det är en global lösning som används på alla BABUs, alla Volvo Trucks, bussar och så vidare. Det var ett projekt som började med 25-30 personer ungefär. Sverige och Polen, de sajterna. Fjol sommar gick vi upp till 45-50 personer. Brasilien kom in också, så vi var tre sajter totalt. Multipla releaser varje år. Funktionella patchar efter varje release, flera varje år. Och som sagt, multipla stakeholders, alltså flera kunder då, mycket input, fler projekt. 7 stycken projekt totalt, och det var som mest. Och pågående maintenance-ström hela tiden. .NET, mer som en parentes då, tekniken. Lite kort för att sätta scenen på vad det här är för någonting då. Vi jobbade med Scrum tidigare. Då vi var i projekt. Vi funderade på att gå från 2 stycken arbetsströmmar till 6, 7, 8. Kändes inte riktigt. Vi funderade mycket, men vi fick inte till det helt enkelt. Så vi funderade på hur ska vi skala det här och komma fram till en lösning som är skalbar och som ger oss ett bättre värde. Samtidigt så fick en challenge av Volvo som sa det att vi måste bli 15-20% mer produktiva. Och då började vi titta runt lite grann, och så hittade vi då Kanban som en källa till inspiration för det här. Vår approach var att vi, som är jag och Åsa Zetterlund, en tjej, och Petra Hallin, också en tjej, hörs av namnet, var uppe i Stockholm hos en utbildningsfirma och gick en kurs hos David Anderson, grundaren egentligen till Kanban, kan man säga. Sen kom vi hem, vi utbildade teamet, 45-50 personer, på en dag kan man säga. Vi körde ett par timmars genomgång av grundläggande teorier i Kanban. Och så spelade vi ett spel som heter Get Kanban. Väldigt, väldigt trevligt spel. Kommer ut i en version 3 snart. Länken ligger här. Extremt bra sätt att lära sig Kanban på, för övrigt. Vi skapade och förfinade våran Kanban-board kan man säga, fler gånger. Vi la mycket tid på process, på våra policies som man ska prata om Kanban. Rollerna och vad de skulle göra, och satte ihop feature teams. Vi ändrade ganska mycket kring våran mötesstruktur ifrån när vi jobbade med Scrum till Kanban. Det var nog kämpigt att ha daily möten för 20-30 personer. Och det var en omöjlighet egentligen att ha bra dagliga möten. Så vi fick fundera mycket på det där. Och det var kort vad vi gjorde då. Vi ifrån Stockholm så började egentligen Åsa och Petra skissa på tåget hem på en board. Stort sett med penna och papper. Det landade i PowerPoint så småningom. Den såg inte exakt ut så här, men mer för att illustrera att vi började egentligen i stort sett med en penna och papper för att skissa på något första utkast till board. Innan vi kom hem och började utbilda folk då. Och här ser man lite snabbt projekt A, B, C egentligen, och en maintenance-ström som löper. Och egentligen lanes då, som reflekterar sättet vi arbetade på. Jag vet inte om jag har tid och handuppräckning vem som kan kamba, men det är ju ingen kammankurs egentligen det här då. Olika färger betyder egentligen olika typer av arbete. Blåa i vårat fall var standardarbete. Det kunde vara en change request. Det var inte speciellt intressant om den blir klar denna vecka eller nästa vecka, så länge som den kom med i den releasen som den var planerad för. Gula saker var fixed date. Alltså det här måste vara klart vid det datumet. Röda saker var expediters. Det här är kritiskt. Produktionsstoppande bugg, liknande saker. Och de reflekteras via, mer för att säga att de går fort över borden. Då släpper man allt annat arbete och sen så kör man på med den. Det är all hands on deck. De som behövs för att fixa den här saken, de släpper det de har och sen så löser de problemet. Ett bra sätt att visualisera olika typer av arbete. Man får en signal på att det här är viktigt, det här är mindre viktigt, etc.
Och som sagt, exakt så. Där vi hade till exempel 3 stycken längs eller test. Och sen så gjorde vi om den så att det blev 1 så småningom. Så det här ändrades över ett antal, ja, 3-4 gånger egentligen då. Jag designade en fantastisk Kanban board i Excel. Jag tänker återkomma lite grann till det. Det var både bra och dåligt, kan man säga. Och den reflekterar väldigt mycket vad vi gjorde. Som man känner den här röda, gula, blåa här. Och lanes och så vidare. Och samma sak här borta, projekt och mate. Vad vi gjorde var att vi copy-paste. Vi flyttade tickets egentligen. Nu syns det inte här heller. När man la muspekaren över en sån här, så hade man ju en not som kom upp som sa datum när den kom in i strömmen, vad datum när den har landat i en viss lane, vem som var ansvarig och så vidare för det här då. Om den var blockerad eller inte, problem med ticketen etc. Ja, det fanns också en andra board. Jag tänkte inte gå in på den. Vi byggde ett hemmasnickrat verktyg som faktiskt fortfarande används, som reflekterar väldigt mycket det ni såg i Excel här då. Lessons learned på det här då. Team 45-50 pers lärde sig Kanban oerhört fort. Väldigt naturligt. De plockade upp det. De hade jobbat med Scrum i 4-5 år egentligen. Polackerna och svenskarna då. Kunskapsdelningen var i feature teamen var väldigt bra. Man spred kunskap väldigt fort. Alla var med och tog upp en ticket från början och drev den igenom hela borden. Vi hade feature team som ägde en ticket tillsammans. Och sen så deras ansvar för att flytta saker över borden egentligen så fort som möjligt. Så arbetet i stora drag så funkade väldigt bra. Det var egentligen mest sådana som jag som led. Man saknade lite tid här och där, men det var egentligen missledande för teamet arbetade på bra ändå. Maintenance och Kanban är som gjorda för varann. De funkar perfekt. Omprioriteringar varje dag potentiellt sett. Kunden kan ändra sig och säga att nej, men idag så är det här viktigare. Allvarliga saker kan komma in imorgon. Då skifflar vi om prioriteringen. Scrum säger ju timeboxed, ändra inget i sprinten. Här kan vi ändra hur vi vill när vi vill under ordnade former. Parkera arbetet, ta upp någonting som är viktigare. Så i situationer där man har många ändringar och saker som kommer in hela tiden, så är det ett helt perfekt sätt att arbeta. Oerhört bra överblick över arbetet då, som ni såg på borden. Man enkelt kunde visualisera på en bord. Det här projektet har de här problemen. Det här projektet har de problemen. Daily möten blir annorlunda. Man fokuserar på problem. 3 tickets som har problem. Man tittar inte som på daily. Som på Scrum, man går inte runt ett rum med 50 pers och säger vad gjorde du igår? Vad tänker du göra idag? Etc. Utan man står och observerar tavlan och så tittar man på problem. Här har vi ett problem, här har vi ett problem. Vad gör vi åt dem? Så blir daily mer skalbara också. Till fler personer. Vi nådde våra produktivitetsmål. Vi mätte dem inte exakt. Men i stort sett så kunde vi bocka av den och säga att det här blev bra. Och vi kunde också säga att vi visste inte hur vi skulle kunna gjort det på ett annat sätt. Jag kan idag inte se hur jag skulle ha gjort det med Scrum faktiskt. Men Scrum och Kanban funkar riktigt bra ihop också. Det är good news. Vi hade fortfarande kvar vår produktbacklog. Produktägare. Vi hade Scrum Masters som jag var. Kändes lite knepigt att få Scrum Master för en Kanban board. Men det var inte så viktigt vad det heter. Utan vi behöll det som var bra ifrån Scrum. Och sen så utnyttjade vi Kanban för att få ytterligare hävstång i det vi gjorde då. Och jag vet att det sägs annat på nätet. Men det här stämmer faktiskt. Pratar man med folk som jobbat med bägge så vet de det. Kapacitetsplanering blev enklare också. Vi hade fasta feature teams för ett projekt, ett annat feature team eller två för ett annat projekt. Och så hade vi rörliga spelare som var specialister som kunde liksom, blev det en flaska i ett projekt så kunde vi lägga 1 eller 2 resurser mera dit. Så vi hade lite spelutrymme på resurser också då. Så vissa var fasta, vissa var rörliga över borden då. Saker som vi kanske hade gjort annorlunda eller sånt som man lär sig, göra bättre nästa gång. Det var svårt och det tog tid att få dagliga möten att funka perfekt. Som sagt, svårt att skala upp någonting för 50 pers. Det blev lite av Scrum och Scrums över det hela. Vi hade ticket owners som kom till ett möte och sen så rapporterade de liksom det här. Inga problem med ticketen eller problem, då skulle de veta vad de gjorde. Då fick vi också avlastning för teamet och de kunde bara jobba på. Istället för att alla 50 stod i ett rum då.
Vi fokuserar mycket på innehållet i boarden då, eller själva utformningen av vår kammanbord. Utvecklingsprocess, policies och så vidare. Vilket gjorde att vi la mycket krut där, och vi var vissa saker som jag nu idag kan se att vi skulle ha fokuserat lite mer på, eller vi borde ha gjort som inte vi gjorde. Men så är det, man lär sig. Det är därför man jobbar med Kanban också. Man ska lära sig precis som Scrum och förbättra sig. Excel då, som jag sa, ingen bra lösning för 50 personer. Jag har ett levande bevis på det, för att jag fick ta hand om, utformar man någonting så får man ta hand om det också. Så jag fick tidrapportera och ta in input från alla håll, och det tar tid. Så ett tips är att skaffa ett, om ni jobbar över 2 eller 3 sajter och distribuerar, att skaffa ett elektroniskt verktyg. Hur den ser ut, men skaffa ett riktigt verktyg. Volvo är stort. Vi jobbar mycket med traditionell PM. Pinbock-inspirerat, styrmodeller och så vidare. Det mixar inte så väldigt, väldigt bra med Kanban. Man måste tänka igenom det här, hur man liksom vill utforma lösningen helt enkelt. Vår erfarenhet också att man behöver fortfarande Scrum Masters eller något liknande. Kanban Masters och Kanban Coaches, jag har lärt mig de sista dagarna att det är inte bra, inget bra namn. Men det kan vi återkomma till på Open Space sen. Men man behöver ha någon som ser över tavlan och som ser till att saker rör på sig, flyttar på sig. Med andra ord behöver man ha management som är närvarande varje dag, som ser till att liksom, det är lite tryck i kokaren. Det här är också någonting som vi upplevde, att man kan lätt sannolikt hamna i någon analysis paralysis situation där man tror att nu måste vi få fram den perfekta kammantavlan. Men vår erfarenhet är att det finns ingen som får det 100% rätt ifrån dag ett. Så få en tavla som är bra nog, och sätt igång och jobba, och sen förfina det tavlan. Så ni manipulerar tavlan och ändrar på den efter behov så småningom. Det är viktigare att komma igång, och för det finns ingenting som är så bra som att lära sig från det. Man kan inte teoretiskt sett förutsäga allting. Och börja där ni är. Existerande roller, existerande processer, skruva inte på för mycket, utan sätt igång och jobba med det ni har. 10 sekunders överdrag. Är det okej?